Under måndagskvällen gjorde Lotta Engberg sin sjätte allsång för i år på Lisebergs stora scen och vilken kväll det var! Bland artisterna fick vi se stjärnor så som Olivia Loba, Ta, Noice, John Lundvik och Björn Schiffs, Ingen dålig gästlista! Dessutom fick vi se komikern Marika Karlsson som dök som karaktären Margit och fick publiken att göra improviserade yogaövningar. Så fort John Lundvik invigde kvällen så förstod man att det skulle bli bra, med sin fantastiska röst tog han hela Liseberg med storm. Det var också nostalgiskt att få se Nois uppträda. Men min favorit bland kvällens uppträdanden var helt klart Björn Schiffs. Vilket drag det blev när han stod på scenen. Det var riktigt mäktigt när Björn gick upp och körde Hooked Don Feeling med hela publiken som körsångare. Det är otroligt hur han kan fortsätta vara så bra efter alla dessa år. Och det tycks inte bara vara jag som uppskattade kvällens program. På sociala medier är det många som hyllar hela showen. Björn Skifs och John Lundvik tycks ha varit publikfavoriterna hos de flesta. Det var verkligen ett bra beslut att bjuda in de två till allsången. Superbra och Lotta var pigg och glad som vanligt. Tack för en fin kväll och bra underhållning Lotta K skriver en person på Facebook. En helt fantastisk bra kväll med Lotta som alltid och fantastiskt bra artister och så vår fantastiska underbara Björn, skriver en annan. Härlig kväll med Lotta på Liseberg, gillar både Björn Schiffs och John Lundvik, och orkestern har fantastiska musiker, skriver en tredje person.